I den här uppgiften så ska jag bestämma konstanterna c och b. Jag börjar med att skriva om den här funktionen som f av x är lika med c gånger 2 upphöjt till minus bx. Och sen jämför jag de här båda. Och då ser jag att de är ju ganska lika varandra. Jag har någonting här multiplicerat med någonting upphöjt till x. Här har jag någonting multiplicerat med någonting upphöjt till minus b gånger x. Om jag använder mig av potenslagarna a upphöjt till m upphöjt till n som är lika med a upphöjt till m gånger n så kan jag ta och skriva om den här så att jag får den till någonting upphöjt till x. Så jag skriver om den här potenslagen f av x är lika med c och så sen tar jag 2 upphöjt till minus b, 2 upphöjt till minus b inom parentes upphöjt till x på det där sättet. Så och Då måste det här 250 vara lika med c, så jag skriver svar här. 250 är lika med c, eller egentligen så ska man väl skriva att c är lika med 250. Och sen då så tittar vi på att 2 upphöjt till minus B är lika med 0,766 Och sen löser vi ut vad B är. Jag logaritmerar båda sidorna så får jag minus B Multiplicerat med logaritmen av 2 är lika med logaritmen 0,766 Jag dividerar båda sidorna med logaritmen 2 så jag får att B är lika med... Sådär, nu ska vi se. B är lika med... Sådär. Och det är ett minustecken där. Jag vet inte varför det försvann. Eh, logaritmen 0,766 delat med logaritmen för 2. Nu multiplicerar jag båda sidorna med minus 1. Så får jag att B är lika med minus den här kvoten. Logaritmen 0,766 delat med logaritmen för 2. Så logaritmen, vi tar minustecknet först, minus logaritmen 0,766 delat med logaritmen för 2. Och då får jag det där. 0,384. Titta på den som är en femma. Så fyran höjs till en femma. Så det här är ungefär då 0,385. Så B då är lika med 0,385. Sådär.